Det är dags för tips från coachen med Björn Gustafsson. Björn. Oj. Björn. Gustav Fridolin. Han är populärast av partiledarna bland unga. Kolla på hanken där. Håller du med ungdomarna? Att han är populär? Att han är populär, att han är bra. Han är mycket bra. Mm. Gustav Fridolin är en av de mycket bästa. Mycket bästa? Absolut bästa. Absolut mycket bästa. Okej, varför är han så populär då? Varför tror du att Gustav Fridolin... Förlåt, du pepte till lite. Ja, det pepte till här, ja. Precis. Mm. Mm. Det är typ som coachen alltså. Vad är det som... Nej, men du och jag sitter och pratar så kommer det kommer uppmaningar här. Ja, ja, och sen ska ja, ja, du titta ner. Och så gör jag så. Ja, alltså, så förhåller du så dig till så det. Ja, men jag gör med, okej. Okay. Du är med nu alltså? Jag är med, jag hade glömt okay. det. Okej, okay. Nu kommer det där. Nu är jag med. Mm. Nu är jag med alltså. Nu är du med. Nu åker vi. Nu åker vi. Sitter du ner? Jag sitter ner. Mm. Ska vi åka? Vad sa du? Vad sa du? Jag sitter ner, ska vi åka nu? Vad är det, vadå åka nu? Jag ska ställa frågor till dig. Ja. Du har fattat vad Ronny... Jag är inte korkad. Nej, det är du inte. Du är inte korkad. Det är bra. Okej, okay. Men du, vad ska en populär partiledare ha då? Vad sa du nu? Vad ska en populär... Förlåt. Vad ska... Jättebra. Vad ska en populär partiledare ha, Björn? Nej, jag tror det viktigaste är charm egentligen. Ja, att man bara är... Att man är generell... Jag tror att det viktigaste är att man kan tala för sig. Gud. Tala för sig. Veta vad ja. Det är. Oj. Ja. Veta vart man kommer från och, ja, och vem man är helt enkelt. Okay. Och sen är utseendet viktigt? Utseendet är ingenting som jag har varit med om, men jag tror att för vissa... Men vilka partiledare tycker du inte om då? Jag har svårt för släkten om jag ska vara helt ärlig. Släkten? Så där går ju de flesta ut. Är någon i din släkt partiledare? Min släkt är lite som de första 100 sidorna i Sagan om ringen. Vi är släkt varenda jävel. Alltså jag är släkt. Det här är min släkt. Är det här din släkt? Det här är min släkt. Ja. Men då tycker jag du kan berätta, hur är du släkt med de här då? Det är mina barn. Översta två raderna är mina föräldrar. Ja. Det är fantastiskt på jul dock. Okej. Okay. Håller ni ihop under julen då? Ja, okay. På julen håller vi ihop. Ja. Och på jul så är det inte bara att vi håller ihop, utan det är även lucköppning. Okay. Vi ska öppna lucka 6 idag. Okay. Och bakom den luckan ja, så sitter... Tam-tada-tam. Ja, sitter Johan Ulveson bakom den luckan? Alltså. Vad har ni med en lucköppning då? Ja, Johan Ulveson har någonting under byxorna som han ska visa oss i luckan. Ska han verkligen få barn? Lucka 24. Lucka 24? Ropa in föräldrarna, för här kommer lucka 24. Och vad är lucka 24 då? Det är nog en julkorv om vi inte har helt... Okej, tack så jättemycket! Björn Gustafsson!